tjejer va, och gamla och barn och sånt, de kan ingenting om teknik. Alltså, men de värsta på teknik är sniglarna. Eller sälarna är värst. Sälarna är värst. Och sniglar. Hej, jag skulle vilja köpa en dator. Nej men hej, då har du kommit till rätt ställe alltså. Är det någon speciell dator du har tänkt? Jag behöver en 17-tums laptop med 3 GB RAM-minne och ett bra grafikkort. Okej. Ja. Ska jag titta här, en sån här laptop, alltså det är de som man har på knäna. Kan jag titta i knähöjd. Och topp är upp. Hur gammal är du alltså? Jag är 62. 62 år? Men då är du född på Vasaskeppstiden alltså. Då ska du ha en sån här vedeldad skrivmaskin istället. Så du är gammal, du kan ingenting om teknik va? Ja, nu jobbar jag faktiskt med applikationer till mobiltelefoner. Ja, det där kan inte du ta med mig, det får du ta med någon annan i din ålder. Toodaloo. Hej. Hej.